Guds hjärtat blir ett enda skalv. Och sen står allt stilla och man brinner upp invärtes utan att det märks utanpå. Ibland består man bara av kärlek som en låga består av eld. Jag är gift, vet du. Men jag ringde till min man förra veckan och sa att jag kommer inte tillbaka. Det var därför jag åkte hem. Han finns i New York därför att vårt äktenskap är slut och jag har träffat en annan. Det skulle jag aldrig ha gjort om det inte var slut. Jag har glömt vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad fan? Gud, jag har sån lust att slå mig själv. Vad fan vad jag skulle göra? Jag vet, jag har redan bestämt hur jag vill ligga sen. Så det var inte det jag tänkte på, nej. Ibland händer det att jag faktiskt längtar dit. Jag hoppas att min pojkvän kommer. Han behöver inte ha med sig någonting när han kommer, bara han kommer. Johnny! Johnny! Har det varit någon och frågat efter mig? Han kanske inte vet att jag har flyttat hit. Jag var hos läkaren och då kanske han var här. Har han varit här? Har ni sagt att jag inte var här? För får jag inte ta emot besök heller? Nej. Eller jag menar, det har inte varit någon här. Är det säkert? Det har inte varit någon här och frågat efter någon. Ja, men jag sa inte efter någon utan efter mig. Men du kanske inte var här. Du kanske var så försjunken i tidningen att du inte såg om det var någon här och letade. Du gjorde det. Vadå? Du gjorde det. Är du klok? Jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Herregud, vad i helvete är det här? Jo, du våldtog mig när jag var liten. Du band fast mig i den röda fåtöljen och våldtog mig. Det är inte sant. Det är inte sant. Det är inte sant, säger jag. Du våldtog mig. Jag har inte gjort någonting sånt. Men Marie, det här är ju hemskt. Mamma vet det. Jag berättade det för doktorn. Du våldtog mig i den röda fåtöljen i vardagsrummet. Klokt! Vad fan har du gjort? Mamma vet det. Vad fan har du... Det är för fan... Det är för fan... Mamma men... vet det. Vet du vad du gör? Vet du vad du gör? Du vet inte vad du gör! Det är inte sant. Det är inte sant, säger jag. Det är inte sant, säger jag! Vill du ha sönder mitt liv? Ska du slå sönder mitt liv? Är det du vill? Är det du vill? Du har haft sönder mitt. Det är inte sant! Nej, men alltså... Vad fan är det här? Jag är den lilla fågeln som pickar resterna mellan tänderna i rovdjurets skap. Jag gjorde av med 94 000 i tisdags, men ingenting mot vad jag brukar kasta bort tidigare. Det är bara att jag orkar inte längre. Jag fick så svårt att andas. Hur ska du ha det nu? Ska du gå eller ska du stanna? Har jag ett alternativ? Jag låg på SÖS en vecka för jag hade lunginflammation. Och sen så fick jag tydligen ett enormt jävla sammanbrott så de... skickade mig hit för observation och säger att jag är manodepressiv. Det är lika bra jag rusar nu medan jag är manisk. Jag ska sitta här och vänta på dig så kan vi fortsätta vår sjukhusromans. Jag såg Bodyguard med Kevin Costner med min pappa.
Gjorde du? Berätta. Vad? Berätta. Vadå, vad ska jag berätta? Vad som helst. Klockan? 11:29. Digital. Nej, det är det inte. Hur var den då? Va? Filmen som du... Vad heter den? Jaha. Bodyguard. Jaha. Hur var den? Jag vet inte. Sådär. Var det bra? Eller sådär? Sådär. Ja, sådär bara. Var det med Julia Roberts? Nej. Var det inte? Nej. Nej. Vem fan var det då? Vem fan var det då? Förlåt, jag har blivit lite sen. Det var Julia Roberts. Tjena, vaktavlösning. Ja. Det kommer nu alltså. Och det var något krångel med tunnelbanan. Det var Whitney Houston. Alltså hon, jaha, det var en annan jävla film. Pretty Woman. Som hon var med i. Jag hjälpte mamma att sätta upp blomlådor på balkongen. Tiden en flög. Ja, vad fan, det är okej. Ja, men det är i alla fall nästan en halvtimme. Ja, du får ta det igen det nästa gång så kom jag tidigare. Hon var hora där. Ja, det var den. Gick på tv i år. Gjorde den? Var den bra? Jag vet inte. Jag såg den inte. Nej, man hinner inte. Man hinner inte se allt. Det var något du ville snacka med dem. De har lastat av den där bosniska flickan igen. Hon som är autistisk. Eller som om de bara vill hålla det ifrån sig som om... Hon skämdes. Ja, de är ju sådana muslimer, vet du. Det är svårt att veta hur det är. Hon svarar ju aldrig när man pratar med henne. Ja, men hon svarar bra på medicinen. Du känner inte igen mig? Va? Nej. Nej, det tror jag inte. Ja, det var ett tag sedan faktiskt. Alltså, vadå? Ja, det var ett tag sedan. Men vadå? Skulle jag göra det? Ja, det kanske du skulle ha gjort. Nej, jag tror inte. Jag vet inte. Nej, det var rätt länge sedan. Jo, jag är son till hon som gifte sig med din far några år innan han dog. Jaså, är du? Ja. Det var jag som hittade honom när han var död. Jaså, ja. Ja. Världen är liten. Det är en liten värld. Ja. Vad är det du heter? Erik. Erik Jonsson. Mm. Det var rätt länge sedan. Jag var bara uppe ett kort tag där. Ja. Nej, jag minns faktiskt inte. Du bodde på Kungsholmen? Ja. Ja. Bor du kvar där? Nej, jag bor inte där längre. Jag har flyttat. Nej. Det var länge sedan. Det var väldigt länge sedan. De var inte gifta med varandra så länge. Några år, va? Mm. Sådär. Sen flyttade han in till stan, va? Ja, just det. Ja, just det. Han jobbar som portier. Ja, jag tror det. Han jobbar på natten. Mm. Han tog livet av sig. Mm. Och du är gift och så? Ja. Ja, visst. Ja, hon jobbar nere på Tegnegatan. Ja, du vet, på apoteket. Ja. Vad gör du här nu? Nej, jag bara vilar med. Försöker vila. Försöker komma ifrån lite grann. Jaha, ja. Ja, ja. Ja, du vet. Det blir ju ett jävla liv nu. Ja. Ja. Ja, jag fick ju Nobelpriset igår. Vad sa du? Ja, du vet priset. Nobelpriset? Ja. I litteratur. Igår? Ja, jag visste. Ja, jag visste att jag skulle få det. Jag var nere på Stureplan när jag fick höra det. Men då var det ingen som kände igen mig.
För jag försöker liksom ta det lugnt. Jag var inne på apoteket när alla började prata om det. Sen har de jagat mig som galningar. Så jag var tvungen att åka hit. Så nu är jag här under ett annat namn så att de inte ska komma hit. Nobelpriset, men det är ju jävligt fint. Ja, visst. Men jag kommer ju inte kunna skriva på flera år. Jag kan ju inte göra någonting nu. Nej, ja, men det är ju en jävla massa pengar. Ja, men vad ska jag med det till? Ha? Ja, men ta och lämna tillbaks det då. Ja, men då blir de ju bara så arga. Då kommer de, jag vet inte vad de kommer göra. Kanske inte skulle komma hit. Kanske låser in mig här. Ja. De låser in mig här för att de vet att jag har tänkt att jag inte vill ha det. Nej. Och så kommer jag inte ut mer. Och så kommer de att ta allt jag skriver. Och så kommer de att riva sönder det. Mm, just det. Nu ska jag ta och kolla lite på tv och se om det är något. Men du vet att de kanske kommer att ge ut till något annat jävla namn. Vi ses. Ja. Hej. Har du en cigarett, snälla? Bra, underbart. Du får igen en sen. Jag ska bara ta en snabbt. Jag tänkte försöka sluta jag också, men det klarar man ju inte på det här jävla stället. Det är ju straff nog ändå, fast man inte har gjort något. Tack. Jätteschysst. Man blir så förbannat jävla trött när man slutar röka, eller hur? Och mår dåligt. Ja du, vad ska man göra? Vad fan ska man hitta på? Det är inte mycket. Nej, går ju bara att vänta. Och så är det med det. Nej. Jo. Ja du. Här händer inte mycket. Nej, det kan man inte säga. Det skulle vara för mycket sagt, va? Ja. Var bor du då? Söder vid Götgatan. Ja, just det. Den ligger på Söder. Ja, någonstans måste man bo. Mm. Jag ska försöka hitta något annat sen. Jag bor inte själv. Bor du inte själv? Nej. Vem bor åt dig då? Ja, men om du inte bor själv, vem bor åt dig? Då är det någon annan som bor åt dig. Nej. Nej, jag menar, jag bor inte ensam. Jag bor kvar hos min mamma. Jaha, ja, på så vis, jag förstår. Mm. Vad gör du då? Vad gör? Ja. Jag är vaktmästare på Eriksdalsbadet. Är du det? Vad intressant. Vad gör du då? Ja, allt möjligt. Ja, det kan jag tänka mig du. Annars så hjälper jag en kompis. Mm-hmm. De har en möbelaffär på Folkungagatan. Man ska hämta grejer och sådär. Ja. Det är mest bouppteckningar och dödsbon. Jaha. Eller fan, polisen ringer och säger att nu får ni komma och städa upp. Ja. Eller det är någon som har dött. Alltså. Ja. Får vita hand om det. Det kan vara någon som har hängt sig. Ja. Jag har hängt där i månader. Det kan vara rätt hemskt. Mm. Men det brukar inte vara så mycket. Det är stol och bord och lite kläder. Som kör direkt till soptippen. Ibland så hittar man något som man kan ta vara på. Ja, då passar jag butiken så när han har annat att göra. Jaså, jag trodde faktiskt inte det fanns några arbetare längre. Jag trodde de var slut. Jag har inte sett dem på länge. Jag rör mig inte i de kretsarna. Jag trodde att de hade ett eget sjukhus. Min man är arkitekt. Han ritar krematorier. Du vet, man körs in i en dator. Bränns, blir till aska utan miljörisker. Alltså utan risker för miljön. Jag läste filosofi på 70-talet för Hans Matlein. Men han började skriva om djurförsök sen. Hur vi behandlar våra stackars djur. Hur snälla vi är mot dem som vi satt att sköta. Han röker ju i alla fall inte. Alltså man blåser ut röken rakt i ögonen på djuren tror jag. Fast de kan inte göra något alltså för att man har satt fast ögonlocken så här så att ögonen är öppna hela tiden. Han är ju renlig, det är ju det minsta man kan säga. Han tvättar händerna varenda gång han har pinkat och det är ju alltid något. Du måste gå på manikyr. Pedikyr också. Du kan inte se ut sådär. Du får aldrig någon kvinna om du ser ut sådär. Du tror väl inte att du ska få ta på mig med de där händerna? Nej, det har jag inte tänkt. Ja, inte fan vet jag. Ja, det är väl skönare än att ta dig i arslet. Alltså min man är en sån bra älskare. Alltså jag får såna orgasmer och allting. Ja. Och allting alltså. Ja, du fattar inte vad jag säger. Jag vet inte vad jag ska göra. Han är bra, fattar du? Han är bra. Ja, jag vill ju inte att någon med skitiga naglar eller någon som har smuts. Man vet ju inte vad de har tagit. Ska ta på min fitta. Ja, men den är ju så fin och känslig, vet du. Men ni i arbetarklassen, ni har väl aldrig fått lära er något om hygien. Alltså ni har ju ingenting att leva för faktiskt. Ni är ju slut, ni är döda, ni är fullkomligt bortglömda. Ni sitter ju bara i ett hörn av soffan hela dagarna och röker och tittar på tv. Nej, jag tycker inte du ska säga. Hörru du, det är ingen jävel som bryr sig om vad du tycker. Det är ingen som vill prata med dig för du pratar med dig själv, du får en monolog. Det är ingen som vill prata med dig. Ingen vill prata med dig, fattar du inte det? Nej,
Det är jag glad för. Du har väl ingenting att vara glad för? Din jävla stackare, din jävla kukjävel. Ingenting på hela jorden. Du har väl inte en enda riktig kompis? Känns inte det förnedrande? Ha? Jo visst, absolut. Ja, men du drar ur din dildo ur munnen, jävla mes. Som man hör vad du säger. Vad är det med dig? Nej, men det är väl dig det är något med. Jag är väl en normal människa, men vad är du? Vad är du? Vad är du? Vad är du? Jag sitter bara här och röker, jag har inte gjort det ännu. Håll käften med dig, jävla offer. Håll käften, jävla offer. Jävla offer. Du bara pratar och pratar och pratar. Jag har inte sagt någonting. Och pratar och pratar och pratar och pratar. Och pratar och pratar och pratar och pratar. Och pratar och pratar och pratar och pratar och pratar. Och pratar och pratar och pratar. Och pratar och pratar och pratar och pratar och pratar och pratar. Du kan ju ingenting, du vet ingenting, du förstår ingenting. Du är ingenting, du var ingenting, du blir ingenting. Du fattar ju ingenting. Fan, vad är du? Du är tragisk, för fan. Håll käften. Håll käften, håll käften! Håll käften, håll käften, håll käften, håll käften! Håll käften, håll käften! Håll käften, håll käften, håll käften. Håll käften! Håll käften, håll käften, håll käften, håll käften, håll käften. Håll käften! Nej men du, nej men snälla du. Vi kan väl prata tillsammans. Vi kan väl runka tillsammans. Du har väl din vanliga stil? Du är inte klok. Ha? Nej men du, vänta lite nu. Du, vänta snälla du, snälla du. Du låter ju så sexy. Du låter så utvecklingsstörd. Stackars dig. Du, ge dig inte förrän du får något på dig. Du får inte slicka min fitta mer. Nu får du slicka själens fitta. Håll om mig, snälla. Håll om mig. Så då. Finished. It's nearly finished. It's almost nearly finished. Grain upon grain. One by one, and one day there is a heap. A little heap. The impossible heap. I can't be punished anymore. Vad står du på knappen? Varför har inte du lärt dig att läsa? Jag kan läsa. Då är det bara att göra det. Det är trillafonet. När jag äter det så får jag dålig syn. Då får du väl komma tillbaka då du kan se. I'm not blind. I'm just ignoring you. Jag förstår. Axel. Axel. Vad gör du? Jag är snart klar. Det är fint när far kommer. Ja, men det är redan fint nu. Du behöver inte göra mer. Det måste bli klart innan far kommer. Monica och Tore går i förstoringsterapi. Olof säger inget. Han är på Oljeberget. Han vill inte prata för nu över. Finare kan det inte bli. Res dig nu så går vi och dricker kaffe. Det är mycket bättre att dricka 3 glas vatten än att ta en tablett när man har ont i huvudet. Behövs inte mer. Det är den bästa medicinen mot allt. Jag var i Turkiet i somras. Jag klarade mig bra för jag drack 7 liter vatten varje dag. Ska vi spela schack? Vad har jag av detta? Vadå? Ni vill rycka mig från stenen där jag sitter. Och fördriva mig. Av idel rädsla för ett namn. För min kropp eller dåd jag begått. Till mina dåd. I snarast lidanden. Egna gärningar. Måndagarna, då hade jag morgongymnastik. Och på tisdagarna, då hade jag vattengympa. Och så på torsdagarna, då gjorde jag en lång promenad till Källhagen. Men de andra dagarna var jag ledig.
inflammation i njurbäckenet. Jag blev så dålig. Det är som blodförgiftning upp i kroppen. Nu är det bättre. Jag fick morfin där. Har du? Ja, sånt är det farligt. Jag fick ju morfin där mot plågorna. Det var ju fantastiskt skönt. Det var som om man hade kommit till paradiset. Men hade jag inte blivit sjuk ordentligt hade det väl fortsatt som vanligt. Jag kunde ha fortsatt som vanligt en tid till. Men så fick jag sån ångest. Vad är det nu? Vad fan har han på med? Ta bort dem. Vilka då? Ordet. Ta bort dem. Det är så jävla ord, hörru. Jag har ord överallt. I hela kroppen. Jag vet inte var det kommer ifrån. Överallt. Jag ser inga ord. Ser du några ord? Nej, inte vad jag vill. Det är Paulus. Paulus? Paulus? Han som kapitulerade vid Stalingrad. Vilken Paulus? Vad snackar han om? Vad snackar han om? Paulus. Va? Ta bort orden. Har du ord på det? Vi ser inte ett jävla dugg faktiskt. Vad är det för jävla ord? Aftonbladet? Jag vet inte. Jag känner sånt hat mot min pappa som misshandlade mig när jag var liten. Så det sätter sig i kroppen nu och förgiftar mig. Jag vet inte. Jag vet inte. Mamma sa till honom, för hon såg när han slog mig, och han slog mig det värsta han kunde, också för att straffa henne. Och då sa hon, förstår du inte att du reser honom mot dig, du väcker hans hat, han kommer aldrig kunna tycka om dig och förlåta dig. Men det har jag ju försökt i flera år, fast jag var så förnedrad av honom. Jag trodde jag hade förlåtit honom. Men han sa, vad gör det? Han ska inte tycka om mig, han ska knäcka, så han ska göra som jag säger, det räcker. När han var sjuk sen, i cancer och skulle dö, då var jag där hela tiden när jag förlät honom. Nu har det kommit tillbaka ändå. Det är som om han slog mig nu, hade slagit mig nu, det gör ont som då. Jag. Sover du? Har du fått medicin? I miss you. Julia. I like crazy. Hej. Jag älskar dig. Älskar. I och med att jag är i vården, hemtjänsten, jag jobbar där. Jag fick det jobbet när jag slutade på Tempo. Så vill jag träffa människor, ta hand om människor, komma i kontakt med människor. Det är inte bara... Men det är ju så mycket döende. Det är ju så mycket döende och lidande att jag går det till hakan. Jag ber till Gud varje kväll och morgon att jag kan slippa arbeta hemtjänsten och gå till de gamla. Vad dör det? Nej, men det där är ju bara papper. Mm. Jag vill ha godis. Jag vill ha godis. Jag sätter mig. Jag sätter mig där borta. Och jag måste städa och köpa och laga mat åt dem. Och ibland är de så elaka, hårda, bittra på allting, på livet som har gjort dem onda. Och det finns ingen som hälsar på dem, utom jag. Jag måste ta emot allting. Jag lever ensam och lycklig. Så en dag så går jag in på en bokhandel för att köpa Vad är en människa?
Där står en ung och vacker kvinna. Jag är intresserad av henne och går tillbaks. Jag bjuder ut henne. Vi är tillsammans. Vi har tre underbara möten. Så efter tre veckor så blir hon psykotisk. Och innan jag lär känna henne så blir hon en annan människa. Och jag vet inte längre vem jag älskar. Jag träffade läkaren på Försäkringskassan. Det var en ung kvinna, hon satt så på klockan bara. Jag hade en känsla av att hon inte lyssnade på mig, att det bara skulle bli klart så hon kunde säga nej. Och jag hade skrivit ner vad jag hade varit med om så jag skulle kunna berätta det när jag träffade henne om jag blev nervös. Och jag läste upp det och då sa hon, så kan det inte gå till, så gjorde man inte. Överläkaren sa, vi ska utplåna honom helt och hållet så att en ny person kommer fram. Någon som klarar av normala påfrestningar. De försökte skapa en ny människa som inte hade någon ångest, som gjorde det de ville. Och det sitter ju kvar. Ja, jag vet ju inte om medicinen i sig själv sitter kvar, men hur de behandlade mig, att jag inte kunde försvara mig. Man var liksom ensam och de dränkte en för att man skulle bli någon annan. Jag måste gå nu. Nej. Jo. Jag har varit här länge nu. Nej. Jag är redan sen. Mm. Nej. Jag måste gå. Jag kommer tillbaka sen. Nej, ta mig med. Nej, för mamma och pappa var ju väldigt fattiga. Man kan inte föreställa sig hur fattigt det var då. Riktig nöd när han blev arbetslös. Så jag var tvungen att börja jobba tidigt för att hjälpa till. På somrarna så fick jag arbeta på ett gammalt pensionat, ett hotell uppe i Smögen. Jag var väl 9-10 år när jag började där. Och det var så långt hemifrån så jag kunde inte åka hem någon gång på hela sommaren. Jag hade inga egna pengar heller. För lönen skickades till mamma så att hon skulle ha det. Så jag var tvungen att bo där hela sommaren från juni när jag slutade skolan. Och sen kunde jag inte åka tillbaka igen förrän augusti. Ja, så var det flera somrar. 5 år tror jag. Jag skulle hjälpa till med alla skitsysslor. Jag skulle diska och skala potatis och sånt där. Och de där gamla kyparna som arbetade där på somrarna. De kom dit på somrarna. De var ju ensamma och alkoholiserade och... Vem som förgrep sig på mig när han var full. Då är jag 10 år. Jag var där. Jag var i samma hörn. Va? Jag var i det där jävla hörnet. Precis där. Där det hände. Jag var där. Va? Vad var du? Jag vill inte vara här. Jag vill hem. Men det går inte nu. Du får komma hem sen. Jag hatar dig. Jag hatar dig. Varför ska du dö före mig? Och lämna mig ensam igen. Du är inte klok. Jag körde rakt igenom det där stället. Jag var på det där jävla stället bara för 3 månader sedan. Du är inte klok för fan. Du kan åka dit! Va? Helvete! Jävla konstigt, jävla underligt. Hej då. Jag kommer tillbaka sen. Nej. Jo. Julia. Så. Man måste gå nu, vet du. Hej då, älskling. Det blir bra allting. Jag kommer sen. Jag
blev faktiskt jävligt ont i humlan nu när jag hörde det. Jag hade köpt en Ford Mondeo. Jag trodde att jag skulle stanna där ett tag. Svart, aircondition, fönsterisar, men sen gick det jävligt fort. Hon tog den också. Fan, om jag hade varit där då hade hon fan i mig inte fått se röken av den jävla ruttna fitta. För jag hade inte betalt försäkringen. Du har väl sett en del filmer? För pappa? Sådär. Hur många då? Vad heter du? Ja. Jag vet inte. Johan. Johan. Ja. Vet du inte? Hur gammal är du? 18. Och du? Och jag. Hur gammal är du? Ja, det är väl några. Jag är 53. Ja. Hur gammal för dig? Nej då. Inte. Vi såg Falling Down. Men jag kunde inte se slutet. Inte. Nej. Kunde inte se slutet? Hur är det med dig då? Va? Kåt? Jag med. Kan man ringa dig? Nej, det går inte. Jag kunde inte se sen. Jag orkar inte med såna där psykologiska filmer som... Tyvärr. Kan inte ringa dig. Får du inte? Det var synd. Ja, det var det kanske. Vad fan var det jag såg? Vad fan var det? Vad gör du? Runkar du? Ja. Jag med. Vad fan var det jag såg? Vad fan var det? Var det en svensk? Skönt. Svensk? Nej. Nej, inte svensk. Vad fan var det för en? Det är så jävla kåt. Är du naken? Ja. Så gott som. Ligger du eller? Här sitter du? Nej, jag ligger. På sängen. Jag med. Jag sitter på soffan. Hur kan man inte ringa dig? Nikita. Vad är det för en? Ja, det är en film. Den som jag har sett. Nej, det var inte den. Det var någon annan, någon amerikansk. Är den amerikansk? Är det en amerikansk film? Ja. Fast, ja. Vadå? Ja. Nej, det var inget. Jag kan ringa dig. Jag ringer dig. Går inte. Varför går inte det? Jag är inte ensam. Är du inte ensam? Är någon där? Jag bor med morsan. Hon är hemma. Ja. Hon är hemma nu. Ja. Ja, men det var inte den. Det var... Vad fan var det för jävla film? Fråga inte mig, jag vet inte. Nej, men inte jag heller. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men den var bra. Fast det var... Va? Så hon är hemma nu? Ja. Va? Vad var det? Vadå? Du snackade om någon film. Det var en jävla film som du snackade om. Vad var det? Alltså. Ja, nej. Nej, det var ingenting. Vad gör hon? Vad gör du nu?
Nej, jag glömde bort vad det var. Ja, jag märkte det. Kanske... Vad gör du nu? Hallå? Ja? Du skulle inte du kunna snacka om någonting som du kommer ihåg någon gång? Det kanske är... Kanske är medicinen. Hon är i duschen. Jag blev i duschen. Ja. Kan det vara medicinen? Vet hon om att du runkar nu? Hallå? Hallå? Jag är här. Hallå? Jag är här. Det är jag med. Jag är också här. Vet hon om att du runkar nu? Jag tror det. Kan du inte be henne hjälpa dig att runka? Kan du inte be henne att hjälpa till att runka? Nej, jag vågar inte be henne. Jo, gör det. Hon ska säkert göra det. Det är jag. Så här ser jag ut. Samma kvinna. Det kan man inte tro. Det är jag båda två. Det är bara tiden som har gått. Jag har sett hur hon ligger och smeker sig själv också. Har du sett det? Ja. Oui. Har du sett hennes fitta? Har du det? Har du sett fittan? Ja. Var hon våt i fittan? Jättevåt. Jättevåt. Härligt. Skönt. Härligt. Ja. Jag är kåt på henne om jag ska vara ärlig. Har hon stora bröst? Hallå? Nej, jag ska väl göra det jag brukar göra. En sån här glädjens dag, det hör väl till. I brist på bättre. Ja, man är ju så konventionell när allt kommer omkring. Det tror jag man alltid kommer att vara. Kom nu, ett tårta. Nu när jag har köpt den. Tårtdags. Idag bjuder jag på tårta för att fira. Kan ni gissa vad vet ni vad jag firar? Idag firar jag att det är 10 år sedan jag hade samlag med min man. Jag bjuder er i brist på mina vänner. De vill ju inte visa sig här. Kanske de vill förresten. Skulle säkert vara intressant. Det finns ju mycket att titta på här. Eller hur? För att inte tala om min dotter. Har hon aldrig tittat på när du håller på? Jag tror att hon har sett att jag runkar. Har du sett att hon har sett att du runkar? Ja. Ser du till så att hon ser när du runkar så att hon vet det? Ja, sådär. Härligt. Ja. Nej, men vi skulle ju haft lite musik och sång. Och dans och sånt där trams. Lite musik och sång. Da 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 da. Life could be so sweet on the sunny, funny, sunny, funny side of the street. Det är Vera Lynn. Det är verkligen fin. Har en fin fitta. Ja. Jag tror. Du får pröva det. Du får kolla det. Ja, du får peta i den. Ja, jag skulle vilja göra det. Härligt. Skönt. Ja. Härligt. Ja, skönt. Ja. Kommer du nu? Kommer.
ta ner telefonen. Hallå? Hallå? Rederiet. Funderar på att sticka utomlands när jag kommer ut. Frankrike kanske. Klättra berg. Ska du med? Är det något bra på tv då? Nej, jag vet inte. Det här är fredagens tidning. Det är roligt. Vara så impopulär. Jag är den som hon tycker allra sämst om. Fredans? Men då står det inte vad som går idag. Va? Men då står det inte vad som går idag då på tv. Nej, det gör det inte. Men det gick en med en film med Mickey Rourke, Tystat vittne om IRA eller något. Irland. Ja, den kanske var bra. Ja, sådär. Fick 3+. Inte mellan. Halvbra. Halvdålig. Halvtaskig. På 4, gick på 4. Fredags. Men det är flera dagar sedan. Var jag 22.40 2011. Då ska du sova. 2011? Så uh-huh. Sent? Ska du ligga nära på kudden med mamma? Vadå sent? 2011? Inte 2012 alltså, 2011. Men då sover ju för fan halva svenska folket. I alla fall de som har ett jobb att sköta. Det är bara de andra som orkar vara uppe. Hur många är det? Det är väl några stycken. På en fredag? Det är för att ingen ska se dem. Vilka då? Programmen. Du sätter dig i den där funkistolen där borta. Det är en sån som Alva Myrdal satt i en gång. Den är väl bra? Programmen på tv, det är väl därför de lägger dem så sent. Vilka gör det? De som lägger programmen. Programläggarna. Jag ser nästan aldrig på tv, den bara står där. Men du har väl inget jobb att sköta? Det var väl lite stöddigt. Nej, jag tänkte bara att det kunde vara bra med lite omväxling. Det är ju inte det precis. Nej, men jag hade. Nej, nu ska jag snyta mig. Det var inte så jävla länge sedan faktiskt. Det var bara 2 år sedan. Om jag skulle gå upp till 6 för att jobba, då hade jag ju inte haft en chans att se den, eller hur? Om det inte var något speciellt, men inte annars. Alltså om jag började 6, då hade jag varit tvungen att gå upp sådär 4:45 för att få i mig något och sen så ta mig till jobbet. Och då hade jag gått lagt med 12 eller så va? Och då hade jag missat slut i alla fall, om den var bra. Nej, det är klart, men man får ju prioritera. Jag tror att det är jävligt många som vill vara arbetslösa fast att säga att de mår taskigt. Jag är 62 år. Men mitt sköte är en 16-årings. Ja, åtminstone de som redan har jobb. Va? Ja, de skulle säkert gärna vilja vara arbetslösa ett tag. Ja, åtminstone är de bra på tv. Jag har bara varit arbetslös i 94. Och det känns som 10 år minst. Men då kommer man inte se på tv ändå. De kan inte stiga upp fast man går och lägger sig 10. Nu alltså. Bara sover dygnet runt. Man tar något som driver på en. Och blir bara tröttare och tröttare ju mer man slaggar. Och mycket piggare för när jag jobbar 10 timmar än nu, när jag inte jobbar. Jag blir trött på ett annat sätt. Trött av allting. Ja, men så var det väl det där andra också, va? Vilket då? Eller hur? Det var inte bara jobbet. Och det kommer som ett brev från posten, ett brev på posten. Vilket andra? Hej, Marie. Jag skulle bara titta upp. Det var så att du var här. Ja, vi kom hem sent igår. Vi har varit i Ronalar. Hur har du haft det? Dåligt, tralala. Mm. Ja, jag har varit i Rom. Vi måste åka till Rom när det blir bra, när det mår bättre ska vi åka till Rom, du och jag. Det är en underbar stad, väldigt fint. Det var roligt att vara där, fantastiskt på alla sätt. Vi var visserligen där så kort tid, men ja, vad blir det? 4,5 dagar, knappt det, men vi hann med en hel del faktiskt, fast hotellet var dåligt. Men ja, så var det en del saker som jag ville se också som inte var där. Sixtinska kapellet, känner du till det? Det är väldigt bra. De höll på att renovera det. Det var stängt. Det brukar visst vara det. Och du vet, Michelangelos skulpturer. Och så ett annat berömt konstverk, heter Apollo di Belvedere. Var naturligtvis också borttagen för renovering. Ja, de håller alltid på att renovera evigheten, romarna. Det heter ju den eviga staden, så de måste ju hålla efter den, lappa och klistra så att det inte faller sönder helt. Men så var vi i Peterskyrkan. Så var vi i Tivoli. Adrianus villa. Och Villa d'Este. Det måste du se. Dit måste du faktiskt åka när du mår bra, när jag är ledig. Den är berömd för sina... Det är en massa fontäner och springbrunnar överallt. Det är en fantastisk park med flera 100 fontäner. Små och stora, vart man än går. Överallt. Jag vet inte hur många. Agneta hälsar. Hälsa den. Hon köpte ett par fina örhängen till dig. Hon hittade dem. Hon sa, de här skulle nog passa Marie. Ja, jag hoppas du tycker om dem. Hon hoppas det.
kommer inte ihåg. Har du hål i öronen? Vill du se? För då kanske du inte kan ha dem. Men titta. Kan du inte titta? Ja. Tycker du om dem? Nej. Varför inte det? Nej. Ja, du kan titta på den sen då nu. Ska vi göra något? Vill du gå ut? Marie, jag hörde att du inte vill äta. De sa att de tänker sätta in dropp om du inte börjar äta. Nej, det är bättre om jag får dö. Jag känner mig äldre än min pappa. Han var alkoholist. Periodare. Jag fick följa med honom en gång till jobbet. Han var musiker och jag fick sitta i orkesterriket med honom. Och efteråt så var han jätteglad när vi cyklade hem. Då stannade vi vid en korvkiosk och han sa att vi ska väl ha varsin korv, du och jag. Och så gick han fram och så beställde han 2 kokta med bröd. Och sen när han skulle betala så tog fram blomboken. Så hade han bara pengar till lön. Och den skam som jag såg i hans ögon när han tittade på mig. Jag ville krama om honom och lyfta upp honom. Pappa, det gör ingenting. Jag vill inte ha någon korv. Jag är så hungrig, pappa. Jesus här. Han är säkert nära dig. Jesus kommer. Vilken tid? Var? Var? Nej. Överallt. Överallt. Ja. Jesus kommer. Var beredd. Hörde ni vad han sa? Jesus här. Han kommer in och frågar om Jesus var här. Det är han inte. Nej, vad fan skulle han här att göra? Ja. Säg det. Eller varför inte förresten? Han finns säkert mycket att göra för han. Kanske till och med kunde stoppa din diarré. Och se till att du fick håret tillbaka. Ja, det skulle han säkert kunna. Ja. Vi får väl se om Jesus kommer då. Jag tror inte han kommer. Men han andas häftigare kanske. Va? Ja. Kommer Jesus? Ja. Nej, det gör han inte. Men han andas häftigare. Det där är inte roligt. Inte om man tror, inte om man är religiös. Vet ni varför Jesus är så populär? För att han håller sig undan hela tiden. Fan, du är väl inte religiös? När blev du det? Jag undrar vad som hände den stunden. När han lämnade rummet. Vem? Vilken stund? Den stunden när Jesus lämnade rummet och de satt kvar. Lärjungarna. Hur var det då? Då var det väl som nu. Har du pratat med någon? Vem då? Ja, någon läkare. Någon läkare. Har du pratat med någon av dem? Nej. Vad säger du? Jag säger inte, nej. Jag har bara pratat med Gud. Ja, men det är inte så bara. Vad pratar du med Gud om? Vadå? Vad pratar du med Gud om? Jag bara undrar.
någon som har sett fjärrkontrollen? Ja. Är det någon som har sett fjärrkontrollen? Ligger där inne. Nej. Finns ingen där. Den ska ligga där inne. Ja, men det gör den inte. Jodå. Har du tagit den? Vilken? Fjärrkontrollen. Nej, det var inte jag. Det var någon annan idiot. Det går inte att se någonting. Stackars dig, stackars dig, stackars dig. Vad ska du se? Jag skulle bara se om det var något. Jag har, som du säkert förstår, inte haft det så lätt i Rom. Hör vad jag säger? Förstår du det? Nej. Det gör du visst det. Jag hade ett helvete. Det har jag fortfarande, eftersom jag är fullkomligt chockad. Och det som du sa när jag var här förra gången. Där. Jag har inte ord för det. Det du sa. Vilket intressant. Absolut intressant. Men gudarna ska veta att det är intressant. Jag har inte...